Anders Bagge och Johanna skiljs åt, berättar om beslutet. Anders Bagge och hustrun Johanna Lind Bagge kommer inte få någon semester tillsammans i sommar, utan de skiljs åt. Jag får väl fånga upp Anders på vägen eller något sådant där, säger Johanna till Hänt. Inspelningarna av årets Idol-audition är i full gång och där är Anders Bagge, 56, en av huvudpersonerna. Faktum är att han är den som suttit i Idol-juryn allra längst av de nuvarande jurymedlemmarna. Kiiskti Tuomita, 60, och Alexander Kronlund, 52, är nämligen utbytta mot Hasborn och Uri, 42, och Peg Parnevik, 28. Mitt i allt detta kommer även en sommar och då kommer Anders Bagge vara väldigt upptagen igen. Då drar han nämligen ut på Dilo och turnén, som är en turné där massa svenska artister uppträder. Johanna Lind Bagge om hektiska tiden. När Hänt når Johanna Lind Bagge berättar hon hur sommaren blir. Jag körde Ågen och han körde Ilå. Jag kommer göra en turné med hundarna, säger hon skämtsamt och fortsätter. Alltså jag har ju jobb som jag måste göra och greja först och sedan har jag hundarna att ta hänsyn till. Men jag kommer besöka dem i den mån jag kan göra helt enkelt. Vad som är praktiskt med jobb och hundar. Dock kommer nog Anders vara hemma så mycket han kan. Men Anders gillar ju att vara hemma, så han kommer nog försöka åka lite fram och tillbaka så där, säger Johanna. Johanna Lind Bagge, semester är stressigt. Johanna har som sagt också fullt upp och så är det även i sommar. Hon är en av ambassadörerna för jazzfestivalen i Ystad. Eftersom det ligger på Österlen och det är alltid väldigt stort för henne. Jag får väl fånga upp Anders på vägen eller något sådant där, konstaterar Johanna. Kommer ni få någon sammanhängande semester ihop? Nej. Vi är ju också så här att vi jobbar ju mycket och har mycket för oss. Så att ha 2 veckor sammanhängande semester skulle vi bli stressade över. Vi är skitdåliga på att vara lediga, säger Johanna och tillägger. P-minus så nej det blir inget sådant. Semester är bara stressigt.